positiv, inte negativ. Tänker på ert arbetsliv, era driv och ett känsloliv. La vida loca. Vara trött, vara överaktiv. Men vi vet att ni alla har tagit stora kliv. Tagit stora kliv. Var sig själv, vilket terapi. Ha sitt eget liv, vara fri, det är så det blir. Bara så det blir. Få en knuff som är effektiv. Sluta gå i nian och in i reality. Nu så börjar vi lektionen. Glömmer luren fort, jag går in i riskzonen. Vet att det är surt när man biter i citronen. Lämnar in en lur som jag hittar på stationen. Kanske Snapchat i mode, yeah. Men det är mitt liv, jag tar inte diskussionen. Nej. Blanda inte ihop min mobil med ambitionen. Skrattar du när Benim dragit din första miljonen? För att jag ska palla med, dricker energidryck. Det har blivit som en sed, kostar 10 kronor styck. Skiter helt i att det kanske är fel. Mina lärares besked att det här är ett problem. Måste ha min Nocco Power King i mitt foder. Annars blir jag Loco Red Bull i min broder. Du vet vår generation spelar i en division. Som är driven av passion för energidryckskonsumtion. Positiv, inte negativ. Tänker på ert arbetsliv, era driv och ett känsloliv. La vida loca. Vara trött, vara överaktiv. Men vi vet att ni alla har tagit stora kliv. Tagit stora kliv. Var sig själv, vilken terapi. Ha sitt eget liv, vara fri, det är så det blir. Bara så det blir. Få en knuff som är effektiv. Sluta gå i nian och in i reality. Jag har fått en bra idé. Var uppe till klockan 3. Vara kanske lite sen. Nästa dag, men vad gör det? Jag ska sova hela dagen, sen i skolan kvalitet. Och Helena säger, vakna, du är inte här för det. Jag vet inte vart den är, vet någon vart den är. Min laddare är borta och min dator är passé. Det är bara massa lag, plus att skärmen är skev. Helt ärligt så glömde jag den nog på ett café. Mitt skåp, det är någonting som jag föredrar. Mitt skåp, det allra bästa som jag har. Gömt en annan godis där i mina dagar. Det som jag har kvar, som inte läraren tar. Och vi vet att ni har fika. Ni vill lura oss att ni har köpt det här på ICA. Men alltid samlat in, vad gör ni då med det? Det är samma säkert att när vi går till den bästa går med. Positiv, inte negativ. Tänker på ert arbetsliv, era driv och ett känsloliv. La vida loca. Vara trött, vara överaktiv. Men vi vet att ni alla har tagit stora kliv. Tagit stora kliv. Var sig själv, vilken terapi. Ha sitt eget liv, vara fri, det är så det blir. Bara så det blir. Få en knuff som är effektiv. Sluta gå i nian och in i reality. Reality.